skicka en födelsedag för Hugo. Han blir ordentligt firad när, han kommer hem från skolan. Ja, hur ska vi kunna fira någonting idag? Ni lever ju. Va? Större anledning att fira kan inte jag tänka mig i alla fall. Jag måste tillbaka till lägenheten. Men är det verkligen så klokt det? Det måste ju finnas någonting kvar. Bara finns ett enda brev eller foto. Jag tror inte du ska hoppas så mycket på det. Jag har aldrig sett någonting så utbränt och förkolnat som er lägenhet. Jag vågar inte tänka på vad som skulle kunna ha hänt. Jag kan inte tänka på någonting annat. Kan man skicka en bomb till sin son i födelsedagspresent? Tänk vad skumt det ändå. Vilket? Allt. Att jag börjar gilla Abby och att han är flykting. Det är väl inte så konstigt att bli kär i en flykting. Det skulle aldrig du kunna bli. Skulle jag väl visst kunna. Du är ju gift med supersvenska pappapolisen Leif. Sanna, man blir inte kär i en nationalitet, utan i en person. Men för dig är ju flyktingarna bara ett jobb, eller hur? Om det vore så, tror du jag skulle hålla tyst om var Abby och de finns då? Det är rätt mycket för min skull, ja. Idag gäller det, Sanna. Du har väl inte glömt det? Ja? Glömt? Det är årets viktigaste basketmatch. Bra. Men lite skumt är det i alla fall. Va? Vad är det som är skumt? Livet. Ja, det är det. Inkasso? Ja, kan jag få tala med någon som har hand om ett ärende rörande Mälarvikens idrottsförening? Tack. Ja, god dag. Jo, det gällde en matta som i all säkerhet redan är betald. Ja. Jaha, tack. Nu har de gjort det igen. Vadå? De är fan inte lite coola. Vilka då? Den här clownligan, de har rånat en ny bank. De går bara in och tar pengar. Det är fantastiskt att poliserna kan vara så lättlurade. Det är skithäftigt. De till och med tittar rakt in i bankkamerorna. Det är ingen som ser något, de har ju maskerna på sig. Polisen vill att jag ska identifiera bombman. Familjens stjärnvittne. Tufft, morsan. Åh, herregud. Tänk om det hade hänt den lille pojken någonting. Ja, de hade verkligen tur. Hur kunde denna fina, känsliga man göra något sånt? Ja? Känner honom? Nej. Låter så. Nej, men det känns ju som om jag känner honom. Jag har ju läst allt om Sten och hans band och så. Man ska inte tro på allt som står i tidningarna. Jag kanske har varit lite för hård mot Pilla. Men man vet ju inte vad man ska tro. Ja, men jag sa ju det. Du ska inte tro på allt som står i tidningarna. Jag tror att jag skulle ta livet av mig om jag hade gjort mina barn åt illa. Ja, göra sina barn illa. Där går gränsen. Ja, jag tycker i och för sig att gränsen går långt tidigare. Jag menar kriminalitet överhuvudtaget. Jo, men om det inte gäller personskador så... Jag menar, då har man ju lättare kanske att förstå. Ja. Var ju för väl att det gick så bra. Herrejösses, en bomb. Va? Han måste ha fått någon psykos eller något. Ta det lugnt, det fixar sig. Flyttbilen har ju alltid fungerat förut. Ska bara få tag på någon som kan laga den. Tjena Jimmy, du, det är kris. Flyttbilen har pajat. Ja, nu. Ja, när då då? Oh, men du, vänta lite. Hörru du, ni kan ju inte ta betalt för felparkeringar som jag aldrig har gjort. Jimmy fixar bilen. När? Så fort som möjligt. Jag ska ju flytta idag. Ja, men lugn nu, jag ordnar det här. Gå ut och ta en fika så länge. Fika? Ja. Du Jimmy, för i helvete, rappa på nu. Jo, jag vet att det är en tjänst. Häng kvar. Ja. Va?
Men sluta! Ni kan väl inte skicka kronofogden på mig för några ynka p-böter? Alltså det kan ni. Ja, men om ni gör det, då ska jag stämma er för Europadomstolen ett ögonblick. Jimmy, glöm. Mimmi vet allt. Ja, hon vet allt om oss. Ja, oss alla tre. Jag trodde morsan hade slängt ut dig. Slava för Reine igen, va? Du, vi satte dit den där snuten. Jag ska inte tro att de kan sätta sig på oss. Men det gjorde vi bra. Det gjorde vi bra. Sen då? Hä? Hemmet, behandlingshemmet. Ja, jag snackade med dem. Men de tyckte att det var så många andra som hade det värre. Som behövde gå före. Bussigt av dem. Ja. Fan vad du såg. Ja, men jag klarar det här själv. Ja, men stick till Reine då. Han är det han som är din farsa eller vadå? Jag har ingen farsa. Vad så jävla fek! Kom in, det är öppet. Berner? Mattleverantören har skickat inkasso till idrottsföreningen. De har inte fått hela betalningen. Då får de säkert pengarna idag. Det tror jag inte. Jag ringde banken. Ingen transaktion är gjord. Vad har du för rätt att snoka i våra affärer? Ja, jag försökte reda upp det hela genom att tala med inkasso direkt. Förlåt jag frågar, men vad vet du om sånt här? Alltså, jag har arbetat som skattejurist i 40 år. Har du någonting att anmärka på föreningens drift, då får du väl ta upp det på nästa stämma. Jag förstod att det var något som var fel, men jag trodde inte det var här felet låg. Nu ska vi lugna ner oss lite grann. Pengarna har säkert fastnat på vägen någonstans. Ja. Jag ska ordna upp det här. Då så. För övrigt ska du ha tack för att du kom hit och berättade det här. Du kanske vill att vi ska kalla till extra stämma. Vad väldigt vad du var angelägen. Du är inte ens medlem i föreningen. Tack så mycket, men nej tack. Ja, du får ursäkta klädseln, men jag håller faktiskt på att försöka göra en tårta. Någon som fyller år? Ja, Hugo. Tack och lov, trots allt. Kommer du ihåg för länge sedan när du sa att jag skulle akta mig för att bry mig om en avvisningshotad familj för mycket? Ja, och nu är du där. Du får gärna säga, vad var det jag sa? Om du trodde att jag skulle säga det så vore du knappast här, eller hur? Nej. Jag vet inte vad jag ska göra. Nej, jag förstår att du ligger illa till. Mitt arbete är viktigt för mig. Jag vet varken ut eller in. Och du kan inte be mig? Om vad? Jag vill ju inte att jag ska försöka ordna så att de kommer bort från husvagnen och att jag gömmer dem på ett ställe som inte du känner till. Jo. Men jag vågar inte ens säga det. Till och med det känns det fel. Ja, jag har ju mina kontakter. Jag ska se vad jag kan göra. Men jag kan inte lova någonting. Jag kan inte vänta. Det här blir svårare och svårare. Jag kan inte vänta länge till. Jag ska undersöka saken så fort som möjligt. Kai, jag förlorar mitt arbete om jag vet vad de är och inte säger det. Och vad förlorar du om du talar om var de finns? Tack. Fan, jag sticker och hjälper dig nu med. Vad är det? Ja, hon tänker ju. Jag har hur mycket kläder som helst. Ja, men inte det bra då? Ja, men jag vet ju inte hur jag ska få ner dem till Bosnien. Ja, men jag lovar ju att jag skulle hitta på något. Ja, du menar väl, Werner. Men en lastbil kostar pengar. Ja, det ordnar sig. Mm. Jag får försöka få ner dem på telepatisk väg. Bakom varje hörn väntar alltid till henne tillfälle. Men det är ju mitt uttryck. Mm. Så brukar jag säga. Mm, jag vet. Du har rätt. Vi ska få se. Vart ska du? Jag ska se till så att Reine får problem med det. Werner, häng på. Ska du få höra.
Nej men. Vi säger grattis. Och sen kan de gå hem. Men Alva, hela deras lägenhet är utbränd och vattenskadad. Hur länge kommer de att bo? Jag vet inte, så länge. Ett par månader kanske. Ett par månader? Hugo dör jobbig, han bor inte i mitt rum. Han kan inte bo i mitt rum, jag behöver alla mina grejer. Och jag behöver mina tankar. Han stör. Hörrni, mitt rum i mitt. Så här är det, de har varit med om en fruktansvärd sak. Vi ska få dem att känna sig välkomna. Punkt slut. Hur mycket fyllan då? 8. Ja men varför har du skrivit gratis Hugo? 7 år i så fall. Jaha. Nu kommer de, uppställning. Så. Jag må han leva ut i 100 år. Grattis Hugo, han lever. Hurra, hurra, hurra. Hej. Hej. Allt väl? Är det du var tillbaka i tjänsten då? Okej, okay. Jag vet inte, jag har inte varit där. Jag kommer nog få det lite jobbigt i början. Var på stationen är. Kommer du få en del skit från de andra? Jag ångrar ingenting, Torsten. Nej, jag menar inte så. Jag menar bara... Nej, fan, du vet vad jag menar. Jag ville bara att inte vi skulle skilja som ovänner. Du betyder mycket mer för mig än allt det här strulet som har varit sista tiden. Bara så vet det. Men jobbet kommer du få det. Du är som genomhedlig polis där. Det var du också en gång i tiden. Det var väl skottet i benet som tog död på det mesta. Du blev väl aldrig mer polis igen? Det vet du ju inte. Jag menar, det här med benet kan ju räknas som en förmildrande omständighet. Jo, vi får hoppas det. Jaja, jag kom bara för att säga att jag tycker att du har gjort rätt. Vi ses. Det här kommer du sakna mest. Vilket? Det stöd som du och jag gav varandra. Vi ses, Torsten. Om någon går för hårt åter på station så hälsa från mig. Hälsa vadå? Att du alltid har varit som en son för mig. På lunch. Hur är det, Mimi? Hur så? Vad vill du ha? Jag vet att du vet. Vet vart då? Fil? Agneta sa att du visste. Fiskpinnar? Hon sa att du... Döda råttor. Mimi. Det har varit så hemskt. Det har varit så fruktansvärt. Va? Har jag det? Det vet att du inte har. Så hur kan man bara göra något så elakt? Det bara hände. Jag är ledsen. Ja, du är ledsen. Tack snälla. Gud, så skönt. Du har just kört in med mitt liv i en lyxstolpe i 230 knyck. Och du är ledsen! Lyssna, Mimmi. Det var inget allvarligt. Det var bara... Sex. Vi hade det ju bra. Varför behövde du gå till henne? Jag gick aldrig till henne. Hon bara fanns där redan. Lägg inte över det på henne. Och jag var inte ens så viktig att du kunde skydda dig. Hon sa att det inte var någon risk. Hur ska jag någonsin kunna resa mig igen, Raina? Kan du inte tala om det? Va? Hur kan du göra så här mot mig utan att tala om hur jag ska kunna klara av det? Va? Här har du din förbannade lunch. Vad står det? Gratis. Ja, så det kan bli, va? Ja. Gratis. Jo, det, jag blir lite ordblind när jag bråttom, förstår du. Det står gratis Hugo faktiskt. Och så står det år där nere. Gratis Hugo, år. Han skrev 7. Ja. Jag blir 8. Jag vet att du blir 8, Hugo. För jag tog bort den där 7:an. Mm. Okej, Hugo. Hur stor bit vill du ha? Jag vill inte ha. Men Hugo... Min pappa har faktiskt gjort den bara åt dig. Ja, usch, men den här tårtan smakar säkert förfärlig. Usch, det är äcklig. Ge mig en brutal stor bit. En äcklig bit beställ. Oh. Kommer här. Och. Så. Tack. Jättegod. Här.
Var ska vi bo någonstans? Inte i mitt rum. Jag vill i varje fall inte bo i ditt skitrum. Men hallå där, unge man, vad är det för språk? Skitrum, skitrum, skitrum. Jag tror i alla fall att du bara ska fylla 7. Alva, snälla Alva, du är ju faktiskt äldre än... Ni kan bo i mitt rum. Jag sover in hos Alva. Mm. Tycker inte om dig, skitapa. Som om jag tyckte om dig då. Skitapa, skitapa. Hugo! Alva, du är faktiskt... Hugo, dina har... presenter då? Jag vill inte ha deras skitpresenter. Ja. Nu får jag snart äta upp skitungens bit. Sen får jag väl ta hans presenter också. Mm. Du, bara en sak till innan jag flyttar. Jag vill inte att du flyttar. Nej, så vi ska bo här alla 4 då? 4? Ja, du och jag och Agneta och barnet. Agneta ska inte bo här. Och du, jag vet ju inte ens om jag vill ha barn. Reine, det är mig du pratar med, Mimmi. Och jag vet hur mycket du har längtat. Men kan vi inte ta det lugnt nu och resonera igenom det här som 2 vuxna människor? Du har ju betett dig som en tonåring som förväntade ingenting från mig. Nej, okej. Vad var det du skulle säga? Är du säker på att det är ditt? Va? Tjejer har haft ihop det med fler än en förr, vet du. Särskilt för små där älskarinnor. Och vad gör man inte för att behålla en man? Även om det är en riktig jävla skit. Mimmi, gå inte! Var inte orolig, jag har ändrat mig. Det borde att göra alldeles för enkelt för dig om jag gick. Jaha du. Men vill du bli ensamstående mamma då? Jag förstår inte varför du är så negativ. Jag tycker det är underbart. Varför att jag bryr mig om dig, dumskalle? Men om du gör det så kan du vara glad för min skull. Jag har också klantat till det. Mm, ja, när då? De saker man gjorde när man var 14 och preskriberade. Du är inte den enda som har det jobbigt. Men det är svårt att veta eftersom du aldrig berättar någonting om dig själv. Salongo. Sal... Hur länge då? Ett tag. Och Leif? Nej, han vet ingenting. Han ska inte få veta heller. Men du, han måste ju få veta. Han måste ju också få ett val. Du har ju det. Nej. Det där skulle göra mer ont än nytta. När det är över nu då? Nej, jag vet inte. Han och hans familj, de har gått under jorden. Men du vet var han finns, eller hur? Ja. Ja, hur tänker du lösa det här då? Jag vet inte. Förslag? Lämna in brickan, säg hej då till Leif och så lever du gömd med Salongo i alla dina dagar. Okej. Skål. Skål. Jag brinner! Ja, ah, där får du. Här är dina paket, älskling. Jag vill inte ha. Men det är ju din födelsedag, ska inte jag få fira det? Du är det bästa jag vet. Jag älskar dig så oerhört mycket. Pappa hatar mig. Jag förstår att du tror det, men jag vet att han älskar dig precis lika mycket som jag. Kommer du ihåg när vi var på Kreta och jag fick solsting? Ja. Det hände någonting inne i mitt huvud då som inte jag kunde rå för. Pappa har fått solsting? Nej. Det är nog någonting inne i hans huvud nu som inte han rår för. Lovar att han blir snäll igen? Nej, det kan jag inte. Vi ska hoppas. Så mycket vi bara orkar. Vad är paketet? Öppna för att se. Är det från dig? Ja. Bra, då är det inget farligt. Och mamma! Ett segertillspel. Mm. Du sa att det var för dig. Ett segertillspel.
Grattis, älskade ung. Lisa! Mm. Jag var inne i ditt rum och lånade den här. Vad ska du med det till? Jo, du vet, jag måste ju se vilken fin form jag är i. Pappa? Ja? Jag tycker inte att du verkar vara någon vidare form. Ja, så inte det. Vänta du bara. Ge mig 3 dagar ska du se att jag blir som ny. Men pappa, allvarligt? Ja? Du verkar så ledsen inte. Brukar det inte vara tvärtom? När ens barn är i tonåren. Va? Ja, men jag mår ju bra. Ja, jag med. Allting kommer att vända nu. Jag är säker på det. Helt säker? Ja. Vänta bara. Lite träning och den här. Är du klar? Klara, färdiga. Gå! Kommer du att ta det? Det är ingen konst! Jag hittar fjällen. Var du var någonstans? På lunch. Golvad filmjölk. Va? Vad är det för fel? Fel? Att den där grejen överhuvudtaget kallas bil. Vad menar du med det? Den är totalt körd. Den är färdig för skroten. Skitsnack! Det är klart den går att laga. Jag kan inte laga den. Du är inte säker för 5 öre. Sätter du bakom ratten på den där så är det sista du gör. Jävla skit! Ska allting gå åt helvete idag? Kan du vara snäll och ge det här till Pilla? Ja, vad är det här då? En bomb? Nej, förlåt. Det är kläder. Ja, hon har väl inga kvar nu efter... Nej, just det. Efter det bra, som hände. Tack. Det var hyggligt. Tack. Ja, och kanske inte alls tycker om dem, men... Du, de kommer säkert väl till pass. Jag har inte haft en tanke på sånt här. Nej, men som kvinna så har man lätt att förstå andra kvinnors behov. Jaså? Ja, ja, även om man inte kanske alltid förstår kvinnan. Hans har sagt 15 gånger den här morgonen att man inte ska tro på allt man läser. Mm. Det gäller väl inte Bibeln i alla fall. Du behöver inte göra det här svårare än vad det är. Jag kan bara skylla på att det har varit en lång natt. Ja, jag ville bara säga att Hans har rätt. Du kanske skulle säga det till Pernilla istället. Jag litar på att du kan hjälpa mig med det. Vadå, att tala om att du inte tror på allt du läser? Nej. Att be om ursäkt. Ja, jag borde inte ha dömt henne efter Stens uttalanden i pressen. Birgitta? Ja. Tack. Har du inte stuckit än, Sanna? Jag hinner. Jag ska bara gå ett ärende också. Du ska hinna värma upp också. Är det du eller jag som ska matcha? Det är ett bra lag ni möter. Ni måste vara skärpta. Jag ska vinna matchen åt dig, pappa. Mycket lustigt, du. Ja, men jag skulle ju aldrig vilja göra bort min tränare. Det är mycket som står på spel. Ni måste vinna den här matchen nu. Är du verkligen så nervös, pappa? Nu finns det ingen tid att gå några ärenden, Sanna. Skojar du? Nej. Vad är det man brukar göra för att lugna ner sig? Röka, tröstäta eller supa sig full? Du skulle testa. Hej då. Hej då. Du hade rätt. Mimmi vet om allt. Ja, men hur tog hon det? Hon undrade om jag var säker på att det var jag som var pappan. Ja, vad svarade du? Vad betyder det där? Är det? Hur många tror du att jag har varit med? Ja, men som Mimmi mycket riktigt påpekade, du kan ju ha haft någon annan också. Ja, som Mimmi sa det. Då tycker jag att du ska sticka hem till henne så går jag göra bort direkt. Förlåt. Förlåt, Agneta. Jag ville bara vara säker. Fattar du inte hur känslig man är i en sån här situation? Hela kroppen är ju gungning. Ja, då är jag ändå bortsett ifrån allt det här mellan dig och mig. Ja, och Mimmi. Det var inte meningen att vara klumpig. Ja, men det var det ju. Det är en hel del som står på spel. Man vill ju gärna vara säker på att man är rätt man på rätt plats, så att säga. Spelar väl ingen roll. Jag blir väl ändå ensam med barnet. Vårt barn. Men valla, bråttom. Kan vi inte ta det lite lugnt? Ta det lite lugnt? Jag är faktiskt med barn, Reine. Jag börjar sparka.
Runt 20:e veckan står det. Otroligt. Du är säker på att du vill ha barnet? Mm. Hur ska du göra med Mimmi och mig nu då? Okej, då var det dags. Kör vi igång. Ha? Du tycker inte att det fattas någon? Sanna, var är Sanna någonstans? Man tycker att du borde veta var hon är. Du är ju i alla fall hennes farsa. Ja, hon kommer. Hon kommer i tid, jag lovar. Vilken tid? Den är New York, eller? Du. Är det er vi ska lida emot? Ja. Men du vet att det är basket, va? Men vi fattade det när vi såg bollen. Ja, och ni är inte särskilt många. Vi blir fullt lag. Ja, annars kan du ju ta låna den av oss. Vi tar den då. Hör du, det spelar ingen roll hur många man är, utan hur man spelar. Just det. Vi kanske vill ta låna två av oss. Vad är det med dig? Vill du bli spöd före, under eller efter matchen? Vad betyder det där? Är det ditt IQ eller många vänner du har? Kom så går vi. Inte nog med att de inte har fullt lag, de är dvärgar också. Skynda på. Min pappa kommer bli galen om du missar matchen. Jag ska. Men det är kul när inte du kan komma och titta. Vad är det, Abby? Jag är rädd. För vad då? För att någon ska upptäcka oss. Jag menar, jag vågar knappt sitta utan radar. Det är inget konstigt med att folk bor i husvagn. Men någon vi känner alltså. Eller att någon ska tjalla. Det är ju bara jag, Kaj Lindgren och mamma som vet att ni finns här. Ja. Tänk om... Jag blir inte sur nu, Sanna. Men tänk om din mamma skulle... Nej, det gör hon inte. Nej, förlåt. Jag tror jag inte. När jag sitter här och pratar med dig så blir allt annat så fjuttigt. Hur då? Basket, månadspeng, läxor. Allt blir bara så larvigt. Men det är det inte. Allt det där, det är dina grejer liksom. Och det finns kvar även om vi... Även om vi gör slut. Aldrig. Om inte du vill förstås. Nej. Men om vi blir avslöjade. Eller skickade från Sverige. Men det blir ni inte. Så länge det bara är vi tre som vet. Så är det lugnt. Du kollar på basket. Va? Jag visste inte att du kollar på basket. Det gör jag inte heller. Kolla in brudarna. Fy fan, har du hinkat bärs? Ja! Nej. Hur går det? Nej, vi torskar om du fortsätter så här. Det är bra, Bimbo, att jobba. Ja, är det din tjej? Nej. Fortsätt jobba. Kolla. Ja, det är bra, Bimbo. Det är bra. Det skulle vara något, va? Alltså, ni är inte den typen. Vi gillar inte killar. Lite flata, va? Lite cool. Fan, är du blind eller ska jag stryk? Maka på nu, då. Bimbo! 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 Jag ser, lite smicker de faller med en gång. Du, ge en blomma. En blomma? Vad skulle jag göra med den? Då kommer ju käka upp den. Ge en kaktus då. Ge ett upp. Hon Emma. Ja, det är bra, Lisen. Fan, det är riktigt schysst att snacka med.
Har du sett Jimmy? Nej, jag tror ni har jobbat sin farsa. Han är väl någon farsa. Här. Jag tycker inte bjuda dig på en kola om det var det du trodde. Men snälla, snälla, mig bjuder du väl? Efter avskotten får du 2 kola. Men du, vi hade aldrig grejat det om det inte hade varit så tryck från detta. Hänger med på en rulle sen. Jag pröjsar. Varför det? För att ni vann. Jaha, så du ska bjuda hela laget? Skit i. Klivax, du får fjäska lite snyggare. Hur då? Använd din fantasi. Det är mina favorittjejer. Gratulerar. Ja, det är synd bara att alla de här fötterna har trampat på en matta som vi inte äger. Va? Ja, jag är så trött på att förklara för alla er styrelse att leverantören har inte fått betalt och kronofogden står i dörr. Vad pratar du om? Fråga Hans. Eller ännu hellre kalla till extra stämma. Jag fattar ingenting. Han sa ju att han ska betala in resten av pengarna. Alltså, mattgubben har inte fått dem. Och inkasso har inte fått dem. Så det är så. Kom, jag bjuder på cola. Ja, vänta lite, Lisa. Ja, det är Westberg, Hans. Jag känner Leif. Nej, det kan jag inte. Men det är väl ingenting att prata om. Ska ni ha stämma så får ni väl ha det utan mig. Jag har så fruktansvärd huvudvärk. Hej. Ska vi ta en kolla? Leif, var är Lena någonstans? Hon borde vara hemma, hur så? Jag hinner springa hem till er en gång till. Kan du hälsa henne att det här går inte på en vecka minst? Hälsa vad då? Jag hinner inte få iväg Salongos familj innan dess. Kan du hälsa henne det? Kom så tar vi en cola. Senare, Lisen, senare. Jimmy. Jag har sagt det 1000 gånger. Jag vill inte snacka med dig när du har druckit. Har du inte druckit? Inte. Nej. Vad ska jag göra det då? Ska jag hämta en kamera och ta en bild? Du tror inte ett skit på mig. Nej, det gör jag inte. Jag blir besviken på dig för många gånger. Jag är bara trött på dig. Jag med. Jag är jävligt trött på mig själv. Oj, shit. För du är det enda sällskapet du kommer ha om du håller på så här. Jag vill att du ska veta en grej, Ivan. Det är att all den här skiten som händer är inte jag. Det händer ändå. Ta en öl, farsan. Du håller på att slakna. Jag har ringt dem på det där behandlingshemmet. De sa att jag var välkommen.
Är du säker på att du är nykter? Hur gick det? Fråga Sanna. Var hon bra? Hon var inte med. Faktum är att hon inte ens var där. Var hon inte där? Var var hon då? Jag vet inte, men Kai var där. Alltså? Han kunde inte få iväg dem förrän nästa vecka. Fan! Varför har du inte sagt någonting att du vet var de gömmer sig? Ha? Kai vet, men jag vet som vanligt inte någonting. Förra gången trodde du det var jag som hade satt dit dem. Så nu tyckte jag det var bäst att knipa. Ja, du tycker det är bäst att knipa om allting, du. Precis som du om Torsten. Jag snackar inte om Torsten, jag snackar om det här. Nej, jag vet inte hur jag ska handskas med det. Nej, du kunde ju börja prata med mig. Jag kanske kunde säga någonting vettigt. Som vad? Ja, som att det är din förbannade plikt att avvisa dem. Hur ska du ha det egentligen? Du påstår alltid att man måste kunna skilja mellan privatliv och jobb. Men du klarar ju inte av det. Och du påstår alltid att man måste kunna kombinera det. Fast du klarar inte av det. Du vet vad de gömmer sig. Du gör dig medskyldig till det här. Du kan ju spoliera hela din karriär. Men det är vid den här punkten att du påpekar att det finns viktigare saker. Vad kan vara viktigare än ditt jobb, va? Inte det jag i alla fall. Leif. Va? Hur kan någon betyda mer än jobbet? Mer än vad jag gör? Sanna är en del av det. Var med då. Hur mycket betyder den där Salongo egentligen? Sluta nu! Jag balanserar mellan allt. Sanna, jobb, allt, mänsklighet. Fattar du inte det? Har du något val? Ditt liv ska ju fortsätta här vad som än händer. Sanna är en tonåring. Hon blir kär igen. Och hur klarar hon sveket? Hur klarar jag sveket? Sanna älskar dig. Hon repar sig. Men hur klarar du av att förlora allt, inklusive mig, i långa loppet? Är det du som lärt Hugo att säga skit igen? Ja, dessvärre är det nog så. Pappa tycker inte om att man svär. Ja, inte jag heller. Men ibland så räcker inget annat till och då blir det skit. Det är fult. Ja. Men det finns värre ord. Vilka? Ja, om jag säger dem så kanske både du och jag börjar använda dem. Hur liten och dum tror du att jag är? Okej. Fan, jävlar, satan, helvetes piskallar, snorlobbor, kräkmedel, mjällskallar. De var nya för mig. Oj, du skulle ha varit lite mer försiktig. Nu kanske du börjar använda dem. Är det jobbigt att vi bor här? Ja. Du och Hugo verkar inte komma särskilt bra överens. Jag vet inte om jag tycker om dig heller. Jag tycker om dig, för du säger vad du känner. Vad är det för låt? Det är faktiskt din pappa som har gjort den. Den är jättefin. Om jag kunde lära mig den någon gång. Då får du lära dig den snabbt. Så att han inte hör dig sitta här och svära. Jag ska... Hoppas vi kan bli vänner till slut. Vi får se. Men det går nog lätt när du spelar. Nej. Vad pratar ni om? Skit! Utlänningsroten, tack.
Säg inte att du har bestämt dig. Säg att det inte är sant. Jag kan inte göra på något annat sätt. Jag måste ta hand om barnet. Pappa! Leif är här! Be honom komma in då. Varför kom du inte? Huvudet. Jag kan knappt röra mig. Tror du verkligen att ingen skulle märka att pengarna var borta? Va? Jag ska ordna det. Var är de någonstans då? Jag är ledsen. Jag var tvingad att låna dem ett par dagar. Jag kommer efter med räkningarna här. Du kunde ha frågat mig. Jag kan också åka dit för det här. Ja, du, jag är ledsen. Jag är verkligen det. Ledsen? Så vad gör du nu då? Jag får in pengarna i övermorgon. Jag betalar in dem direkt. Hur ska jag kunna lita på det? Jag är polis för 17. Fattar du vad som kan hända med mig om det här kommer ut? Jag sa ju, jag är förtvivlad. Fan, det är ju genant att behöva erkänna. Arbetslös, jag måste klara det här själv. Alltså, du kan alltid komma till mig. Jag måste klara av den här situationen själv. Hur då? Det är inga problem längre, jag får in pengarna. Ja, då går de direkt till leverantören. Så fort jag har dem i handen. Ja. Huvudet bättre? Nej, det kan man inte säga. Tjena, Reine. Farmor, Reine har en liten överraskning åt dig. Har jag? Har han? Ja, du sa ju att du inte visste hur du skulle få ner kläderna till Bosnien. Nej. Men nu har Reine varit så schysst så att jag har fått köpa hans lastbil för skrotvärdet. Va? Du sa ju att den var fullkomligt värdelös. Ja, nej. Nu är du orättvis mot dig själv. Reine. Jag hittar inga ord. Jag kan bara säga tack. Och tack, min älskade son. Ja, jag ville bara fråga om... Ja, säkert helt onödigt, men... Jag tänkte fråga om det är möjligt att man kan ha som en... Ja, som en riktig mens fast man är gravid. När ditt korthus faller samman är du aldrig förberedd. Men jag vet att den som mister allt är inte längre rädd. Har man inget att förlora kan man satsa tusenfalt. Då ger styrkan i din ensamhet en möjlighet att vinna. Sant att under askan finns en glöd som återtänds. Och då finner du en plats för all den kärlek någon ger. För i det som gått mitt i tu ryms det alltid mer. Jag måste stoppa det. Men vart ska du?
Thank you.